Jag har ingenting att göra med dina sjuka fiskfantasier. Fattar du det? Fattar du det? Ta det där med någon annan, men inte med mig. Du tar inte det där med mig. Har du vetat om det här hela tiden? Men varför har du inte sagt något då? Hela mitt liv har de simmat omkring där nere. Ja, nej.